Välkomna tillbaka till min biodling. Idag smälter jag i mellanväggar i nya ramar för att jag ska ge dem till bina. Kan ni få följa med och se hur det går till? Trycka fast vaxet så här precis när det är färdigt. När man smälter i vaxet i en ram så här så är det viktigt att man får den ända ner i kanten i botten, för annars så kommer bina att gnaga en massa gångar och hål där. Det är faktiskt bättre att ha ett mellanrum i ovankanten, för det tuffar nästan alltid bina igen själv. Och sen är det såklart bra om man har den lika mycket på båda sidorna, men det är inte mycket man kan göra åt det. Då har jag förberett ett par lådor med nya mellanväggar. Den underbara doften när man tar fram honungsramarna ur förrådet. Nu åker vi ut och sätter till de här till bisamhällena. Det finns många studier som säger att bina håller sig friskare om man gör ett kontinuerligt vaxbyte, så att bina inte sitter på för gammalt vax. Jag har varit lite slarvig med det de senaste åren. Så nu tänkte jag försöka göra något åt det i år. Och första chansen är nu, det vill säga innan bina har börjat använda den understa lådan, så kan det vara så att den är så tom så man kan ta bort den. Så jag ska öppna några samhällen här och se hur det ser ut. Det här går ju inte alls att byta underlådan på det här samhället. Jag hade faktiskt väntat mig att det skulle inte vara några bin och ingen foder kvar alls. Men det är massor av bin i underlådan. Drottningen är säkert till den övre. Men den här lådan kan jag inte ta bort utan den större bina jättemycket. Så vi får helt enkelt sätta ihop det igen. Det här var väl ett bra exempel på att man behöver titta på bina och agera därefter. Man kan inte slaviskt följa vad man har tänkt att göra innan. De här bina mår mycket bättre av att jag lämnar dem i fred än att jag försöker göra ett påtvingat vaxbyte nu.